utan islam, jag står inte här. Det gör jag inte. Det är det bästa jag vet. Det räddade mig. Skulle jag ha levt det livet jag levde när jag var yngre, jag skulle inte sitta här och nu. Jag skulle inte leva överhuvudtaget. Jag skulle ha varit död för länge sedan. بالقرآن اهتدي في رحبه تحلو الحياة شوقا إلى المولى أتاي أسلمت روحي للإله قد زان لي أغلى طريق وهو الشفيع هو الرفيق يا هائما هل تستفيق وترى السعادة والنجاة قد زان لي أغلى طريق وهو الشفيع هو الرفيق يا هائما هل تستفيق وترى السعادة والنجاة البلاء والاختبار من الله سبحانه وتعالى على البشر قد يتكرر ولكن الاستجابة لهذا البلاء والصبر عليه يختلف من إنسان إلى آخر. Jag är 26 år. Fyra barns mamma. Bor i Stockholm. Jobbar som vårdbiträde. نموذج فريد للقابضة على دينها المتمسكة بحجابها. مادلين ابنة رجل أعمال سويدي عانت الكثير من العنصريين في مجتمعها وتعرضت للإيذاء البدني أسلمت بسبب آية عظيمة في سورة آل عمران قبل الإسلام كنت تعتنقين الديانة المسيحية وسمعنا أنك كنت متعصبة لهذه الديانة هل هذا صحيح؟ Det stämmer. Det började vid en ganska ung ålder. Jag hade två föräldrar som drack väldigt mycket. Det var svårt att vara hemma. Fick problem i skolan. Man sökte efter en väg, någonting annat. En tröst. Man ville ha någonstans att ta vägen, helt enkelt. Vi hade en granne som jobbade i kyrkan. Han har jobbat där ganska länge, 25 år ungefär. Jag brukade följa med honom till kyrkan där han jobbar. Och det var där det växte upp. Man började läsa Bibeln, man gick till kyrkan på söndagar, man sökte gemenskap. Det kändes rätt. En tröst i det stora hela. هل كنت تعرفين شيء عن الإسلام؟ Nej, jag har inte hört talas om islam före jag gifte mig faktiskt. Nej. Jag är inte uppvuxen i Stockholm utan jag är uppväxt där uppe. På en liten ö i skärgården var det bor bara 350 personer. Där alla känner alla. Och mestadels, det är inte ens mestadels kristna utan det är mestadels ateister som bor där uppe. من الغريب جدا اختي مادلين انك كنت غير مسلمة واتخذت القرار بالزواج من مسلم. لماذا هذا القرار؟ Jag tror det var ödet som bestämde det. Det måste det ha varit. Jag var väldigt ung när jag träffade honom. Jag var 16 år. Jag bodde inte i Stockholm överhuvudtaget. Jag kommer inte från Stockholm utan jag kommer från norr i landet. Jag jobbade och vi träffades och vi började prata. Från första början jag visste inte så att han var muslim från alls. Han gömde det för mig. Han ville inte berätta och skrämma iväg mig. أنا واحد شخص ما نحبش نضغط على واحد. يعني تعاملت معاه بالحكمة وفي نفس الوقت يعني هدفي في كل هذا الحكمة نبين بأن يعني هدفي وهو تدخل الإسلام بطريقة غير مباشرة أنا عايز أخليها على راحتها باش تكون متقنة بمئة في المئة سنة فوتشات سنة لتي وشن نيا فلت رهيت سكتا برر هم برهت في مي أتانا مسلم وري إني بار och vara muslim. Det var väl där min nyfikenhet startade ganska mycket. Jag började läsa om det. Ja, men vad håller han på med? Han kunde be fem gånger om dagen och jag bara tittade på honom. Ja, men vad håller han på med för någonting? Vad är det här? Det fortsatte och fortsatte. Det kom Ramadan. Och jag frågade honom, ja, men ska inte du äta frukost med mig? Nej, jag fastar. Vadå fastar, tänkte jag.
det är någonting som vi inte håller på med alls. Det fortsatte och fortsatte. Jag läste Koranen på svenska tills det kändes helt fantastiskt. Det kändes rätt. بأول مرة وقعت عليه عيوني تاليا أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر وقد ضم الحياة بدفتيه. واستمرت مادلين بقراءتها عن الإسلام وتدبرها للقرآن حتى رأت رؤيا في المنام وتكررت أكثر منها. Jag hade en dröm om att jag gick till moskén och tog min shahada. Samma morgon jag väckte honom och jag sa jag vill gå till medborgarplatsen, jag vill gå till moskén, jag vill ta min shahada. Och det var jättemycket människor där, jag var jätteblyg. Jag kände mig lite nervös och obekväm, mycket folk. قال اطلق الشهاده واعطوه الميكروفون يعني باش يسمعوا الناس اللي في. سبحان الله كان ميكرو شغال لأن الإمام يشتئ يقول لهم إن شاء الله في أخت حتعلن الشهادة يعني الناس يسمعوه في أخت غادي تسمع الشهادة غادي عطاها باش تحكي. سبحان الله den här mikrofonen den slutade fungera. Det var som en svar på min bön. Jag vågar inte, snälla, jag vågar inte göra det här. Ja, Allah, hjälp mig med det här. Det var en sån lättnad. Absolut lättnad. Jag kunde inte sluta gråta. Ya nafhat al-Qur'an fuhi Aitran ala qalbi wa ruhi Ya balsaman yattwi juruhi لولا الهداية مرتويني. هنا في ذلك الوقت اتصلت بالأم عندي في المغرب. اتصلت بها وبركت لها الحمد لله. يعني العفو يعني الحمد لله أسعد يوم عندي وهو ذاك النهار تاع يوم الزواج ويوم الشهادة. أمر الهداية عظيم وليست بالأمر السهل. هي ليست كتب تقرأ أو كلمات تحفظ، بل هي اختيار وتوفيق من الله سبحانه وتعالى. أنا عندي أصدقاء يا رب يهدي لهم أزواجهم يعني مسلمين ونسائهم كما نقول سويديات، وهما يحكيوا لي، أنا تعرف يحكيوا لي يعني الحلم تاعه وهو يهدي الله زوجته. أريد منك رسالة من قلبك إلى غير المسلمين. أسكلي نو سيا فلي ديت يرتا أبسلوت لاسم إسلام. Lär dig nya saker. Du kommer hitta att det är den enda rätta vägen att följa. Ge inte upp, ha tålamod. Träffa andra muslimer. Lär känna dem. De kommer berätta för dig. Läs Koranen, skaffa Koranen. العظيم يا كريما منه قرآن
كريم رد لا القلب سطورا من ضياء راجيا أن يغسل الذنب العظيم. بعد أن اقتنعت بالإسلام والحمد لله دخلت في الإسلام أختي مادلين، كم أخذ معك الوقت حتى اقتنعت بالحجاب؟ Det tog ganska länge. Det gjorde det. Eller för mig känns det väldigt länge. Det tog ungefär ett halvår. Ursäkta. Vi på den tiden, jag och min man, vi bodde tillsammans i ett litet samhälle. Väldigt litet. Det heter Boden. Det är ganska norr upp i landet. Man vågar inte på något sätt visa att man är muslim. Man vågar inte klä sig annorlunda. För att det är inte vanligt. Det fanns ett handfull. Man kan räkna alla muslimer bara på en hand. Det är så illa var det. Det kom en dag. Jag sa nej, från och med idag. Det ska jag göra. Det känns rätt. Det är det här jag vill göra. Det finns ingen annan väg. Det är bara att köra på. هل أنت فخورة بإسلامك وارتدائك الحجاب؟ Det är klart. Absolut. Jag älskar mitt nya liv. Islam har gjort mig lugn, harmonisk och ändrat allt i hela mitt liv faktiskt, det har den gjort. Utan islam, jag står inte här. Det gör jag inte. Det är det bästa jag vet. Det räddade mig. Skulle jag ha levt det livet jag levde när jag var yngre, jag skulle inte sitta här och nu. Jag skulle inte leva överhuvudtaget. Jag skulle ha varit död för länge sedan. وباب الله ذلا فانحنيت راجيا أن يغفر الذنب العظيم. بعد أن ارتديت الحجاب تعرضت للضرب والاعتداءات والانتقادات والتشويه والكلام الغير عادي، ورغم ذلك تمسكت بالحجاب. لماذا؟ وما هي الرسالة التي تريدين أن توصليها من هذا الأمر؟ Man lär sig att älska sin religion. Man lär sig att lita på Allah subhanahu wa ta'ala. Det är svårt. Varje dag är en ny utmaning. Man vet inte vad som händer när man går ut. Men det finns en speciell aya i Koranen som jag brukar alltid ha med mig när jag går ut genom dörren. Han lägger ingen större börda än du kan bära. Och det är äkta kärlek för mig. Det är det. Al-Quran هو محور اهتمام مادلين وهو سبب رئيسي في هدايتها الى الاسلام. ولما سالتها عن الايه التي تاثرت بها قالت لي عن ايه كانها انزلت لاجلها. Det finns en speciell aya faktiskt i surat Imrans rätt som verkligen får mig känslomässigt nästan gråtfärdig. Jag kan läsa den för er. Det är aya 186 från surat Imrans rätt. Det står: ni ska helt visst få utstå prövningen i vad avser er egendom och er själva. Och ni ska få höra många skymford från dem som fått ta emot uppenbarelser före er. Och från dem som sätter medhjälpare vid Guds sida. Men om ni bär allt med jämnmod och fruktar Gud har ni förstått provet. Detta kräver fasthet i försatsen. La tublawunna fi أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. لماذا تأثرت بهذه الآية العظيمة؟ وما أثر هذه الآية على حياة أختنا مادلين؟ Det är väldigt känsligt med samt att lyssna på den där. Jag blir nästan gråtfärdig. Det har hänt en massa händelser i mitt liv. Sen dess jag konverterat till islam. Jag har blivit misshandlad upprepade gånger. Jag har trakasserat på ett sånt sätt. Och den här ayan, den speglar mitt liv. Allt som jag har varit med om. Den wow. Det är som någon skulle prata till mig när jag lyssnar på den här igen. Det är som Allah subhanahu wa ta'ala skulle prata rakt till mig om vad som jag har varit med om. Det är helt fantastiskt. Det är ofattbart. Jag känner mig gråtfärdig. فعلا إنه ابتلاء عظيم تعرضت له مادلين، فهي تعرضت للاعتداء البدني من قبل عنصريين أكثر من مرة بسبب ارتدائها الحجاب. True, absolutely. Det är på grund av att jag har hijab på mig. Det är det. Det var ett par år sedan. Det är 2 år sedan ungefär. Jag hade varit ute med familjen. Och vi skulle gå och äta middag hos våra bästa vänner. Min man hade slutat sent och jag skulle hämta honom från tåget. Från tågstationen. Så jag var på väg till bilen på parkeringen. Och jag hinner inte ens utanför bilen. När han just låser upp så står en helt främmande man bakom mig. Och han börjar skrika en massa saker på mig. Såna som du, inte välkommen här. Gå vart du kommer ifrån. Vi vill inte ha er här. Han tog tag i mig. Han bankade mitt huvud. Direkt i bilen. Jag kommer inte ihåg ingenting vad som hände efter det. Jag svimmade av. Och den här personen försvann. Han försvann. Kontaktade polisen med vad som hade hänt. Men det var inte mycket de gjorde. De bara började frågasätta mig. Varför har du kläder på dig så här? Relation mellan mig och min man. Dra till statistiken. Som säger att det är 9 av 10 gånger som en man han misshandlar sin hustru. Det leder ingen vart. Redan idag. Tänker på det varenda gång jag går ut. Varenda gång. لم تنتهي القصة مع هؤلاء العنصريين المنتشرين في كل مكان. فالقضية ليست دولة وحريات، بل هو فكر متطرف منتشر في كل العالم. فبعد 3 أيام تعرضت مادلين للضرب مرة أخرى في بحيرة قريبة من منزلها. فذهبنا إلى هناك.
اختنا مادلين حدثينا عن هذه الحادثة التي لا تنسى في حياتك. Det är jättesvårt att berätta om det här. Fast det har varit så många år sedan, jag är jättekänslomässig om den. Det var en upplevelse som ingen ska behöva vara med om överhuvudtaget. Jag hann till parkeringen här borta. Det var ganska tidigt på morgonen, det var vid 10-tiden. Det var inte så många här den dagen. Och jag parkerade min bil, jag tänkte att jag ska gå och sätta mig vid vattnet och njuta av vattnet helt enkelt. Jag älskar att sitta i vattnet. Det är mashallah, det är jättefint att sitta här. Jag vände mig om. Så står det 3 män bakom mig. 2 av dem står bara och tittar på. Och den ena kommer fram mot mig. Han började skrika till mig. Att jag borde inte ha gått till polisen. Jag borde inte ha pratat. Jag ska förstå bättre än så här. Han vet var mina barn finns. Och de vet allting om mig. Den mannen han knuffade omkull mig. Han började sparka på mig. Jag blev gravid med min. Förlåt. Jag var gravid med mitt 4:e barn. Han sparkar och sparkar. Några dagar efteråt. Jag hade gått tillbaka till polisen för att berätta allt som hade hänt. Så stod det om det i varenda tidning. Det stod inte om det bara här i Sverige, utan det stod i alla andra länder. Att en muslimsk kvinna hade blivit misshandlad. Inte bara en gång, utan 2 gånger. Polisen, de gjorde ingenting. De gjorde ingenting alls. Säg att de slutar. عتابي أمة القرآن حبه
بكم فالهجر للقرآن ذنب سيشكون الرسول غدا أنا أرضاه.